Hej folket, ursäkta att jag ser ut som jag gör. Och ursäkta att det inte kommer någon video. Men ursäkter och ursäkter. Jag tänkte visa lite några nya grejer som jag har fått in. Så hoppas det kan glädjas. Nu börjar vi nedifrån istället. Ja, det är ju rena fan där, men det är ett ben. Ett väldigt stabilt ben som ska hålla uppe någonting. Se om ni kan gissa rätt nu, men vi kan ju gå upp och se vad det är. Alla har väl drömt om en sån här tuggummiautomat, men det blev det inte. Det blev en lite sån här större med bollar i istället. Sen, alltså att hitta den med korten, ni vet väl själva ni som har väl köpt när man la ner ett mynt där. Och sen drog man ju in för att dra ut korten liksom. Så det ska bli kul att se om det är några kort kvar där i. Jag tror inte det är några Pokémon-kort, så verkar det inte som sen innan. Och sen är det ju lite slime här. Så det kanske ligger några tier om man får igen de pengarna. Nej, men en pojkdröm där med som har gått uppfyllelse. Men nu gäller det att hitta tuggummiautomater. Och flera stycken hade varit gott. Sen har jag fixat sen innan lite sådana här skyltdockor. Och jag tänkte ju ha det i diverse rum då. Till exempel om Turtles-rummet. Ha en sån här vintage-tröja med Turtles-hängslen och byxor och strumpor. Och till och med sådana här sneakerskor eller vad som helst. Det blir så jävla mycket Turtles över det. Så jag har en till där. Jag har ju några händer till på en sån här bricka. Så det kan bli lite kul. Hoppas det blir snyggt. Lite creepy blir det. Speciellt med de här jävla rövarna. Det är ju... Ja, barnförbjudet för kanalen, ja. Men ja, där kan man plantera någonting om man skär bort överdelshölet. Så... Ja, vi kan väl titta lite närmare på Thundercats-samlingen när vi ändå farten. Så, ja. Så det är väldigt kul att ha ett eget skåp. För jag hade bara två hyllplan för dessa innan. Sen har vi dem där nere. Det jag har insett nu när jag samlat ett tag på detta är att det är ju färgvariationer och sån skit också på det här. Men det jobbiga är ju nog mest produktionen över det, hur det kan skilja. Jag ska visa på bengali där. Se här. Det här är en hyfsat udda Thundercats. Thundercat eller ja, bengali heter han. Så att jag ska se om jag kan ha fokus här på det, vet jag. Ser hans ansikte där. Vi ser hans mönster på armen, kanske på håret. Nu ska jag ta den andra lite närmare då, så får ni se då. Det skiljer för mycket, de är olika sletna. Alltså, men om ni tittar hyfsat nära, så ser ni att det blå håret sträcker sig ner. Det gör den inte där. Och så ser ni att det är en helt annan vithet på dem också. Om man ser hans ögon där. Och hans ögon där. Och de ögonen där. Ja, jag tycker det är lite synd. För man vill inte ha för många liksom. Men ja, så tänk på det. Och sen, jag såg det också under till. Nu vet jag inte om det syns här. Men vänsterfoten står det på där. Och på den står det på högerfoten. Där är högerfoten ju. Och där är vänsterfoten. Och det är sånt man får tänka på. Det är, ja, jag vet inte hur jag ska avgöra heller. Sen är det samma sak med Tigra. Det tänkte inte jag på när jag samlade. Så jag visste ju att det fanns två versioner. Men det finns faktiskt, jag tror till och med fyra. För det är ju Young Tigra och Old Tigra. Och ni ser ju hur de skiljer sig åt. Men om vi tar dem som är lite mer lika. Ser ni i bakhuvudet där ju. Spegeln, och så ser ni att han har red eyes helt och han har lite vithet där. Så det är sådana här variationer då. Och red eye ska ju vara ovanliga vad jag har fått för mig, men det kan vara fel där med. Den är jävligt svår att hitta bra skick. Riktigt överjävlig är den. Den ser ni på fingrarna med. Nej. Man blir alltid förvånad när man samlar på någonting. Hopp, det finns fler. Okej. Okay. Den har lite smått där.
Sen så skulle jag ju på retrospelsmässan, jag fick förhinder för det, och det gör väldigt ont, för att det är ju det som är så roligt att träffa folket där. Jag bryr mig inte om att köpa massa grejer där, det fokuserar jag ju hellre på loppis. Men ja, och sen Andreas, Cortex liksom, nej fan, man blir lite besviken. Men sen har det varit mycket loppisar och så, och jag har inte haft möjlighet att filma. Jag har bara sprungit runt själv, och ja, det är knappt jag kan fokusera, och det gör mig ledsen, för det har varit väldigt roligt de senaste gångerna jag gått i alla fall. Men jag hoppas ni håller ut som vanligt, och jag tackar för att ni bara tittar på det här lilla, men någonting måste man kunna ladda upp för er. Så ja, skit på er. Så hörs vi snart, hoppas jag. Alltså Erik, ja, är du tillbaka? Jajamän, det är. Efter mig. Alltså? Ja. Du är inte själv? Nej, jag tog med mig lite andra. Och fy. Och då bara ligger den där liksom. De är nostalgiska. Ja. Ligger helt oskyldig. Ja. Det har ju redan varit här då. Kämpeglämt lite himma, ja. Aha. Det sa jag. Så det är den, man bjuder någon på mat. Ah, det är jag som har gjort maten. Ja, precis. Jag har inte kommit med receptet. Ja, precis. Nej, det är fantastiskt. Du är en fantastisk vän. Oh gosh. Nu är jag tillbaka i rutan. Carl, när du ser detta här så har du ingen aning om vad jag har talat om. Men det enda du ska veta är att jag vill ligga med dig. Jag hoppas att du får det du vill ha. Snälla Carl, jag hoppas du har det bra, för jag är ingen annan och det är så det ska vara. För du vet att jag tycker om dig varje dag. Inget annat snack, det är så det ska vara.